Hej, jag är Vivi från Vivis webbkurser igen. Idag ska jag visa dig hur man gör olika inställningar för storlek för material och matta. När man öppnar programmet så brukar det se ut så här om du inte har gjort några egna inställningar. Det här är ju mattan till Cameo. Den är ju 30 x 30 cm ungefär, 12 x 12 inches. Så det grå här är mattan och den vita är ditt material. Så om du vill veta om din design får plats på mattan eller på ditt material, du kanske bara har en liten bit material, så vill du se om din design får plats. Då kan du till exempel öppna biblioteken här för att se. Vi tar en fil som säkert många har. Jag vill inte ha den så jättestor, jag vill ha en sån här till exempel. Och så har jag då en vit material som är 20 x 20. Då kan man gå över här till design sidinställningar. Det ser nästan ut som ett A4-papper med pilar på här uppe. Det är den som är blå markerad. Här kan man nu ändra storlek på, det här är bredden på den vita ytan. Och det här är höjden på den vita ytan. Man kan ta tag i den här och dra, ser du. Så ändras materialstorleken. Man kan även skriva in exakta mått här. Jag säger att mitt material är 200 mm. Men det är bara, det var 100, det här är millimeter nu jag tänker på. Så jag har en bit papper eller vinyl eller vad det nu har som är 200, det är alltså 20 cm gånger 10 cm. Då ser du att nu börjar det bli lite trångt för det här ankaret här. Men det gick ju precis in. Sen kan man ju alltid göra tvärtom också. Man kan ju skriva 100 gånger 200. Man vänder papper alltså. Så, jag ser att där kommer den att få. Jag vet inte vad han håller på med riktigt. Så. Där ser du att den får precis plats där. Och sen så kanske du kommer på att men jag vill nog kanske se om det går in en till här. Då ser du att det går precis. Det är bra att inte lägga det ända ut i kanten ifall man matar in mattan lite fel. Så lägg inte allting ända ut i kanten. Så, nu kan man se att jag får plats med 2 ankare på mitt papper här, eller på min vinyl. Sen om du inte har en Cameo utan du kanske har en portrait, så kan man gå ner till skärmatta här. Här visar den ju skärmattans storlek för Cameo. Du ser hur det står mått här också, 30 x 30 cm. Här finns det ju en massa olika storlekar då. Du kan till exempel ta ingen skärmatta, då försvinner den helt. Man kan ju skära utan matta om man skär vinyl till exempel. Om inte papper är för litet. Vill säga. Sen kan man ändra till portrait. Den här pilen visar åt vilket håll mattan ska in i maskinen. Man kan ha, här har vi en Cameo matta som är dubbelt så stor som den första. Så zooma ut lite här så ser du bättre. Den är alltså dubbelt så lång. Bredden är ju samma. Maskinen är ju 30 brev ungefär, så det är max av vad mat i. Men det går alltså att få en mycket längre matta.
Sen finns det något som heter stämpel. Och det är alltså, man kan skära ut stämplen. Och då måste man ha en särskild matta med hål i. Så, zooma in lite. Så att det är en massa med hål i den här. Och det är för att det behöver släppas genom luft när man skär ut den. Och den är med sån här fin dekor runt om för att det ska vara enkelt att se att det är just stämpelmattan. Sen har du original. Det är alltså SD-maskin som heter SD som kom före portraiten. Den är ju samma storlek som portrait, alltså A4 ungefär. Sen har du även A4. Finns det en egen som heter, jag vet inte varför de har gjort en egen för det. Sen har du Curio. Curian finns ju, har två olika storlekar. Här har du Curio skärning 20x15 och 20x30. 20x30 är ju igen A4. Då ser du att den andra, så det ser ut som en plattform som man har till Curion. Och då är det Curio skärning. Curion kan både skära och prägla och embossa och sånt. Där blir den mindre storleken. Där får man inte plats med den här om inte man vänder på den. Då kanske det går precis. Och det här är också prägling, alltså embossing, det här två. Och det här där står skärningar och vanlig skärning med kniven. Om man vill vända på det här pappret så kan man trycka här. Det här är ju precis som i Word och andra sådana här program, att du har stående och liggande papper. Jag ser att där får papper plats. Då får man ju även vända på det här då, så att det kommer åt rätt håll. Så man kan tippa den om man tar tag i den gröna saken här. Så har du en Curio med lilla plattformen. Ser att det går in där. Det kan jag också säga att det här ändra storleken, det kan du också både göra med den här och du kan skriva in i rutan om du vill ha det helt exakt mått, eller du kan bara dra upp och ner, uppåt och neråt här, trycka på uppåt och neråt bilderna så ändras siffrorna också. I den här anpassad här så står det, nu är den ju på anpassad för att jag har hållit på och dragit det här och gjort något helt eget. Annars är Cameo, det är ju den 3030. Du har aktuell skrivare, därför att du kan skicka det här till en vanlig hemmaskrivare. Om jag vill skriva ut de här ankarna nu så kan jag göra det. Sen har du något som heter bokstav här. Det är ju då alltså storlek letter, engelska letter. Du har 12x12 som är Cameo. Och du har massor med olika A3, A4, A6 och så vidare. Den lilla här är ju A5. Sen kan du även rotera vyn på alltihop. Du tippar alltså runt alltihop. Det är inte så ofta man har användning för det, men den möjligheten finns i alla fall. Sen har du alltså också på skärmmattan så kan du, om du drar i den här så blir pappret genomskinligt. Det står på prägling, det fungerar inte. Jag ska ta över på skärning. Så. Jag ska ta och zooma in lite på den. Men du ser när du drar i den här spaken här så blir materialet genomskinligt så du ser skärmmattan. Och det är ju en fördel om du vill se precis hur stort det är. Här kan du se att
Du har ju siffror på mattan här. Då kan du se att ankaret kommer hit ner till 3,5 ungefär. Det här är ju då inches eller tum. Så då vet du att du har alltså från 3,5 och ner har du plats kvar på mattan. Så man kan göra den helt genomskinlig eller man kan visa en helt ogenomskinlig. Och det är också samma här. Man kan dra i handtaget eller skriva in siffror eller trycka uppåt neråt här. Sen har du visa utskriftsgräns. Det är ju om du ska ha en skriva ut i din skrivare, alltså inte till skärmmaskinen. Vi kan nu byta till A4 här som är vanlig skrivarstorlek. Nu får den ta lite märkligt den här. Så jag kan ta porträtten här då. Eller ingen matta till och med. Ta bort mattan. Nu har vi bara ett papper. Det här är ett vanligt skrivarpapper då. A4. Och här ser du visa utskriftsgräns. Jag trycker på den så får du en ruta runt om här. Den visar alltså, du får inte lägga någonting utanför kanten här. Den här ligger ju precis på gränsen. Det som hamnar utanför strecket kommer inte skrivas ut. Sen har du visat skuren kant. Jag plockar bort den så länge. Du ser att det kommer en röd linje. Det här är gränsen för skärmaskinen. Är den här röda. Det är alltså hur långt du kan ut i kanten du kan skära. Och igen, återigen då kanske du får flytta lite på den. Så här kan man alltså ändra fram och tillbaka och få en visning på precis hur det kommer att se ut på riktigt. Tänk på att allt det du gör här måste överensstämma med verkligheten, alltså hur din verkliga matta och hur ditt material ser ut. Och det är bara det som ligger på den här vitytan som kommer skäras ut eller skrivas ut. Så jag lägger den utanför här nu så kommer den inte skäras ut. Det är bara det som ligger på den vita ytan som kommer skäras ut. Så återigen, om jag gör den här liten, så gör jag ett exempel till här. Om jag gör den här A5 så lägger den på en stor skärmmatta. Jag zoomar ut lite så får du se. Jag ska bara visa den här ligger på den vita ytan, den kommer skäras ut. Den som ligger här är inte lika tjockt rött streck på, ser du? Den här kommer inte skäras ut. Så även om den ligger på mattan så kommer den inte skäras ut. Den måste ligga innanför det här vita, ser du? Ja. Det var inställningar lite grann, men mest design sidinställningar för material och matta. Tack för att du tittade.